Tjena, tjena! Tjena, allt bra? Ja, det är fint. Hur är det själv? Det är bra, tack. Någon speciell favoritartist? Ed Sheeran. Ja, okej. Så idag tänker du sjunga en... Take Me to Church hade jag tänkt sjunga. Okej. Okay. Okej. Okay. Oh, nice. Mm. Den är fin. Kör. Tack så mycket. If I'm a pig into the good side... Ah, ursäkta. Ja, det är lugnt. If I'm a pig into the good time... My love is the sunlight to keep the goddess on my side. She demands a sacrifice. Drain the whole sea, get something shiny, something meaty for the main course. That's a fine looking high horse. What you got in the stable? We've a lot of starving faithful. That looks tasty, that looks plenty. This is hungry work. Take me to church and I'll worship like a dog at the shine of your lights. I tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me that deathless death and good God, let me give you my life. Okej. Låt mig vara ärlig. Jaja, så hårt. Jag tror inte att du just nu är redo för mig, Idol. Jaja. Du har inte fått ihop andningen så det blir så här. Jaja, du vet. Måste ja, men det är därför jag vill få kritiken för. Ja, ja precis. Nej, men okej. Men om du vill ha liksom tips, gå hem och öva och tänk på andningen. Gå till någon vocal coach. Hitta verktygen, för just nu så har du dem inte. Ja, nej, jag förstår. Tack. Okay. Ja, tack så mycket.